Ja, på väg in till Sofiahemmet på en årlig service och möts av, jag har suttit i bilen här ganska precis i 50 minuter och jag hoppas jag har 22 minuter på att ta mig in och parkera. Vallade vägen fram, det verkar som att det här känns mörkt. Snabbt från helgen här bara. Jag känner att det här spelet känns fortfarande väldigt, väldigt otydligt. Går man med en, går man med två, går man med tre. Spelar, alltså hur forecheckar man egentligen? Jag känner att nej, jag såg ingen riktigt röd tråd i spelet. Jag såg att man åkte lite mera skridskor, lite mera fart, lite mera press, men den här offensiva tänkandet,